Min största rädsla liksom, när jag var hemmasittare, det var nog ändå så här, kommer jag få gå ut med min klass? Då gick jag inte ens ut 9, jag gick liksom ut 7:an. Det var jättebra att du vände dig till skolan. Vi har fått in frågor från er på sociala medier om hemmasittning. Så nu så ska jag och Kevin tillsammans svara på dem. Och vara lite till hjälp. Ja, precis. Första frågan vi har fått är: jag har en kompis i min klass med mycket frånvaro. Vad ska jag göra? Hur hjälper man? Jag har haft 2 perioder där jag har haft jättesvårt med att komma till skolan. Det första var för ungefär 2 år sedan när jag inte var där överhuvudtaget på några månader. Den andra gången då var det att jag var i skolan men jag kunde inte gå på lektionerna. För det var någonting som tog emot och jag själv idag förstår inte vad det var. Jag är inte din mentor, men jag är din idrottslärare. Så såg jag verkligen att du var... Jag såg ett mönster, att du alltid var ute i korridorerna. Och du alltid var sittande och nästan sov eller att du var väldigt trött. Och så märkte jag också med tiden att du inte orkade ta dig in till lektionerna. Och då fick jag en massa röda flaggor. Det var som att det kändes tungt för dig. Det jobbigaste då var just att det inte var, alltså ingen brydde sig riktigt. Varken från liksom lärarhållet eller från mina vänner. Så att jag hade en vän och hon skrev till mig och det betydde jättemycket. Och då var det fina just att ha någon som frågade typ så här: men kan du komma idag, liksom, hur är det, behöver du hjälp med någonting? Så att jag tycker det finaste man kan göra är liksom att visa att man finns där. Ja, absolut. Och jag tänker också att om man litar på någon vuxen då i skolan, eller om man är nära någon där, att man kan också luta sig på en vuxnas tillit och kanske prata ut och säga till om det är någonting. På kvällen är jag taggad på att gå till skolan, men på morgonen kan jag inte skriva upp. Vad ska jag göra? Alltså jag har ju varit där lite fram och tillbaka. Men det bästa jag kan göra är då att tänka att så här, det kommer gå över sen. Det kommer vara så i en period. Det viktigaste är att jag ser till så att jag ändå får det som blir gjort att bli gjort. Så länge jag kommer till skolan och liksom ändå gör mitt bästa så är det okej. Att det inte ska vara någon press. Sen är det också väldigt viktigt att man är i skolan och att man kommer i tid. Men det viktigaste är nog ändå att man är där överhuvudtaget. Så kan det kännas som att man lägger onödig press på sig själv. Och så är det viktigt också, har jag sagt till er allihopa där i klassen, att våga prata. Att man säger: Kevin, jag mår inte bra idag. Nej, okej. Men du kan hjälpa mig att rodda upp grejerna då, så att vi kan ha typ badminton. Hjälp mig med alla nät eller vad det ska vara. Så att man tar det i sin takt. Alla har ju sin dagsform. Så man får vara lite snäll mot sig själv. Alltså man måste tänka vad det är i skolan som man faktiskt gillar. För att ofta har man någon vän som man kanske gillar lite att vara med. Eller något ämne som man gillar lite extra mycket. Och då måste man tänka sig, okej, men om jag kan gå upp nu, då kan jag träffa den här personen eller jag kan gå på den här lektionen. Och det kanske gör allting lite bättre. Det tror jag verkligen. Vad gör man om ens förälder inte fattar hur det känns att inte orka gå till skolan? Mina föräldrar hade lite blandade känslor om det. Det var både att så här, de inte riktigt förstod, men samtidigt att de hade önskan att förstå mig. Men att de inte riktigt kunde förstå hela tiden vad det var som var felet. Också just för att jag var så duktig i skolan tidigare och jag var där hela tiden och det gick så bra. Och sen så plötsligt störtade jag och ingen förstod vart det kom ifrån. Och då var det ju jättesvårt för dem att se det, för de tänkte ju inte att jag var så. Och då kände du dig väldigt missförstådd, minns jag. Och du var väldigt arg. Väldigt, väldigt arg. Förstår man inte grunden till det här och det bara dras ur kontext, så skulle man kunna tycka att du var taskig mot dina föräldrar. Men jag förstod ju att du hade ju kämpat hemma och att du hade verkligen försökt få dem att förstå. Men det var jättebra att du vände dig till skolan och försökte få hjälp. Och det är någonting skolan absolut tar tag i. Att är det så att man finner svårigheter med föräldrarna hemma, så brukar man bli uppmanad till att ringa hem och boka ett möte helt enkelt. För att samarbetet mellan skola och hem är jätteviktigt för att det ska fungera. Men den här frågan brukar jag få en del. Mina kompisar frågar hela tiden vad jag är och varför jag inte är i skolan. Jag tycker det är jättejobbigt. Det förstår jag att man tycker. Nej, men jag förstår samtidigt inte alls det. Nej, okej, så det är blandade känslor. Det är väldigt blandat, för att jag förstår att det blir jobbigt när det är liksom
Framförallt om det är personer som man då inte känner. Men det är ju också jätteskönt när man vet att ens vänner liksom har koll på en och bryr sig om det. Så det är lite mixade känslor. Ja, precis. För jag kan tänka mig att du kan uppskatta när andra som inte är så nära dig faktiskt frågar efter dig. Och jag kan också tycka ibland att jag uppfattar dig som att du blir så här, men sluta fråga. Ja, eller? Jag har alltid olika modes. Ja. Men hur gör man då? Tänker du att vad ska man säga? Ja, men alltså om man tycker att det är så jobbigt, det bästa är nog att först säga ifrån. Det behöver inte vara så där. Men det ska ändå vara lite så här, jag vill helst att ni inte frågar, det är lite privat liksom. Men om de inte lyssnar så är det bara att ignorera. Alltså det är verkligen det bästa man kan göra i så fall. Hur ska man hantera när alla vänner kommer börja gymnasiet? Min största rädsla liksom, när jag var hemma det var nog ändå så här, kommer jag få gå ut med min klass? Då gick jag inte ens ut 9, jag gick liksom ut 7:an. Men jag var ändå så rädd för så här, tänk om jag måste gå om. Då skulle jag nog ändå försöka att liksom hitta vänner i andra klasser. För att om jag har mer vänner i skolan, då kommer det också göra att jag får kanske lite motivation. Att till exempel, nu ska jag gå om ett år. Okej, men jag kanske kan hitta några i den klassen som liksom jag klickar med. Precis. Då kommer ju de liksom vara en motivation för en att komma ur det spåret. Det kommer nog egentligen aldrig vara för sent att liksom ta tag i skolan på riktigt. Alltså, det går alltid att ta igen på ett eller annat sätt. Verkligen. Alla har olika förutsättningar, så jag tänker att man får väl ta det i sin egna takt som du gör. Precis. Du har gjort det jättebra. Det här var frågorna som vi hade fått in den här gången. Vilka ämnen skulle du vilja att vi tar upp i Fråga Fritt? Skicka ett DM. Till oss.